till Fransson som går på avslut. Och det går mål! Släppte han vidare där. Nordström in till Nevalainen. Och då är det mål! Inspelar Johansson. Med mål. Lindqvist är framme till slut. Folkesson går på avslut och det är mål. Lurigt lyft in. Oj, vad snyggt! Adeheime. Oj, vad bra spelat. Och det är 4-2. Bryter Åby på omställningsläge. Svensson kommer igenom. Friläge och det är 2-3-4. Givetvis vårdar sitt bollen. Här är vi. Svensson på skott och gör av taket flyt. Så där var ett turmål. Han går på avslut och tar en klubba från Örebro-spelaren och ställer målvakten. Oj, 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 lurigt skott. Vända om. Smart spelat. Nu är tunt i Åby-försvaret. Ja, skickligt. Och sätter den i stolpe. Var det mål i alla fall? Lite mindre bolltransport, mer pass. Där var det mål. Fransson, skott i mitten av målet. I rakt i ruset av Fransson får en chans till. Och där gör det mål. Studsar in på någon spelare till där. Ut till Svensson. Går på skott. Oj, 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 vilken rökare. Tjusigt mål.